45 sekunder. Sekunder. 15 sekunder. Klart. Ett. Två. Kör. Ett grym Majuk tar hand om kommandot. Bra start från tillägg från nummer 8 Kela Play. Galoppar den för 7 Aloha Chip. Ett galopp även för Grimma Kyck, ett galopp även för två Versace Bronline. Akela Play och Svanset i ledningen för tre Stensson och Thomas Urberg. Som tredje nummer 5 är Ben Lee. Det bakom 11 är Jurme Raya Bocco. Diskvalificerad nummer 1, Grimma Kyck, Ole Johan Östre. Akela Play, Stensson, Ben Lee. Den här trion är framme. Vi öppnar första 5 på en 14,0. Luckan ner till femte hästen som är Peter Untersteiner och Neo Forever Shadow. Har bakom sig 4 Balanced Rudder, 10 Pre-Calculator och återkommande 7 Aloha Chip. Då är galopp för 5 Benny Lika. Vilket utspritt fält. Med 1700 meter kvar till mål är det 8 Akela Play och Anders Svanstedt som leder före 3 Stensson. meter kvar till mål för Akela Play som öppnade varvet på en 13,1 och på min klocka. Bra fart där framme med 8 Akela Play med längdes ledning ner till Stensson. Sen är det 15 meter till Jeremiah Bocco som finns som tredje häst, som fjärde 9 Forever Shadow. Men det är Akela Play som ångar på där framme för Svanstedt. 1500 meter kring en 13,3 med Akela Play strax inne på slutvarvet för Anders Svanstedt. Och bakom sig 3 Stensson och Thomas Urberg. Sen är det jättelucka ner till Johan Untersteiner som kör 11 Jeremiah Bocco. Forever Shadow, Balance Rudder. Aloha Chip finns på innerspåret. Det vart galopp för 10 Pre-Calculated. 700 meter kvar till mål. Två hästar där framme. Akela Play som har dragit ett ursinnigt tempo för Svanstedt i ledningen. Där bakom 3 Stensson och Thomas Urberg. 2000 meter på en 13,3 med Akela Play. 5,50 före linjen. Ut i andra spår då, 3 Stensson. Och i ett nafs så är 3 Stensson i ledningen.
Stensson leder med 450 meter kvar till mål. Akela Play finns som tvåa, som tre. Nummer 11 Jeremia Boko som fyra, nummer 9 Forever Shadow. 300 meter kvar till mål för tre Stensson. Akela Play försöker hänga med bakom, men det är långt framför samtliga till nummer 3 Stensson som leder. Ut i andra spår i alla fall, Akela Play, 9 Forever Shadow spurtar mitt i banan. 3 Stensson, Akela Play, Forever Shadow längst ut. Det är 50 meter kvar till mål för 3 Stensson och Thomas Urberg, 3 Stensson. Då har vi resultatet klart i lopp 7. Här segrade nummer 3 Stensson med Thomas Urberg. Tvåa var nummer 9 Forever Shadow, Peter Untersteiner. Och trea var nummer 8 Akela Play, Anders Svanstedt. Make it happen på Music Lamarck ser ni på banan nu. Det är Stensson som vinner tillsammans med Thomas Urberg. Och om Thomas ställer sig vid den sträckare linjen där, så ska du få blommor också. Det luktar väldigt gott, ska du veta. Och så håller du mikrofonen vid hakan och så börjar jag med att säga stort grattis. Tack så mycket. Jag döpte den här till världens bästa häst som bara vunnit ett lopp. Ja, han har dubblat det nu. Beskriv honom, för jag älskar honom. Ja, det är ju en fantastiskt läcker häst med en väldigt fin utstrålning. Och vad... Det måste vara rätt så svårt att köra det här loppet. Ja, det var ganska bra för mig. Men visst, det blev ju lite tvåhästars lopp av det, så att vi var ju väldigt långt till övriga. Men han kändes fin i tempot, så att det var ganska enkelt för mig. Och hur vet man hur fort man ska köra i det läget? För du förstod väl att Anders hade lite problem med sin häst, att han...
Den sprang snabbare än Anders Vanstedt ville. Ja, den drog iväg andra 500-ringen väst. Sen så låg vi väl på 14 fart i stort sett hela tiden. Vad finns i Stensson? Förlåt? Vad finns det i honom? Ja, det finns ganska mycket. Han ska börja bruka lite allvar nu i år, hade vi tänkt, när han blir lite äldre. Så det finns ganska mycket. Och vad har den här vintern gjort honom? Ja, han har väl lagt på sig en väldigt massa kilo och det är de han ska lära sig använda nu på rätt sätt. Han skyggade till eller stannade till lite sista 100 och då hade jag sett ett hjärta till halsgropen. Hur upplevde du det? Ja, han tappade faktiskt aktionen lite grann så jag fick ta upp han. Jag tror att tekniskt när han nu går barfota fram så känner han sig något osäker på det, men jag hoppas att det bättrar sig med ett par lopp till. 2007 drog du på det där i, nej det var det kanske, derbyt, Colombian Act där, var det 2006 eller 2007? Någonstans där. Är det i den gula kavajen och derbyt som hägrar för Stensson? Ja, vi får väl hoppas att vi ska försöka kvala in om han är i form och så, men där är det väldigt tufft. Där är många som vill ha den kavajen. Om vi backar ett lopp, Zacapa US som du körde till seger, beskriv den hästen. Ja, jag hade ju i de här två loppen jag har vunnit nu haft väldigt bra draghjälp framför mig och jag hade ju väldigt tur med Zacapa US som fick var väldigt stark, men det var väldigt bra med 10 första varvet där framme från det läget jag hade. Grattis. Tack så mycket. Och nu kommer Sören in i cirkeln för då ska vi ha tips för dubben och V3.